Jag börjar med det ekonomiska, så har ju väldigt mycket gjorts den senaste tiden. En del kanske tycker för mycket och en del för lite. Den ekonomiska krisen har ju visat hur beroende vi är av varandra och hur viktigt det faktiskt är att vi lägger oss i varandras ekonomier, för vi är så sammanflätande och får såna enorma konsekvenser när de svaga punkterna avslöjas. Så den senaste åren har man ju byggt upp oerhört mycket akut krishantering, men också försökt att göra det lite mer strukturellt med olika former utav brandväggar, olika former utav åtgärder för att förebygga kriser, tidig varningssystem. Man har stärkt tillväxt och stabilitetspakten. Kommissionen utfärdar regelbundna rekommendationer till varje medlemsland vad man ska tänka på i budgeten. Där har man fått i uppdrag av medlemsländerna att göra. Så där har man ju fått ett mandat att göra det. Man har tagit de första stegen kring en bankunion för att se till att det blir mer stabilt. Det är inte de specifika förslagen som människor vänder sig mot, utan det som framkallar missnöje, det är situationen i Europa med en tilltagande social desperation, med skyhög arbetslöshet och en arbetslöshet som faktiskt växer och befinner sig på nivåer som jag tror att ingen egentligen trodde var möjligt att vi skulle hamna på igen under efterkrigstiden, och en väldigt social utsatthet och faktiskt växande fattigdom i många europeiska länder, och Europasamarbetet har blivit syndabocken i allt det här, rätt eller fel, men det är så människor uppfattar det. Man uppfattar det inte som att EU-samarbetet bidrar till att positivt lösa krisen, utan att Europasamarbetet har i själva verket bidragit till krisen. Och det är det här som är grunden till misstron mot EU och grunden när det gäller misstron mot en fördjupad integration. Och jag tror tyvärr inte att det kan, även om jag är en varm EU-anhängare och i grunden federalist, jag tror inte att det här kan lösas genom öppnare debatter och mer kunskap. Utan det handlar om resultaten. Hur går det i ekonomin? Hur går det med arbetslösheten? Hur går det med tillväxten? Det är nyckelfaktorerna för att opinionen steg för steg ska kunna vändas för fördjupat samarbete. Jag tycker att det är ansvar att bry sig om kontinenten som helhet. Jag tycker att det är ansvar också för Sverige, och det är den liksom kombinationen av gemensam nytta och egen nytta som jag tror att befolkningen behöver känna. Att det är inte så att parlamentariker som åker till Europaparlamentet inte ska ha svenska intressen i ryggen, självklart. Och det tror jag kommer väldigt naturligt med modersmjölken eller fadersmjölken, eller vad man ska säga, hemifrån. Men däremot så tror jag inte att, att vi ska ducka undan för att försöka att vara både intresserade, lyhörda och vara aktiva när det handlar om rekommendationer till medlemsländer och debatten om hur man ska få Europa på fötter igen. Och jag tror det är det som kommer ge oss en bättre situation framöver också som svenskt medlemsland. Bakom det här krigsrubrikerna och den krisen och EU faller samman och imorgon finns det inget Bryssel längre, så händer det hela tiden väldigt viktiga saker. Fiskepolitiken som har reformeras på ett sätt som jag tror väldigt många svenskar skulle vara imponerade av om de såg. Vi har lyckats få en asylpolitik på plats efter 15 år. Vi har kraftigt ökat möjligheten att bekämpa trafficking, människohandel. EU gör enorma humanitära insatser i områdena runt Syrien. Vi har fortfarande ledande när det gäller klimatpolitiken. Roamingavgifterna har sänkts. Vi har fått ett nytt regelverk kring Schengen som garanterar att inte ett medlemsland plötsligt bara kan stänga gränsen som det var stor risk för 2 år sedan. Kroatien blir medlemmar. Alltså det händer saker hela tiden.